Välkomna ska ni vara till det objektiva fotbollsmagasinet Goda gärningar special. Och med oss här har vi I'm Weggy från BK Häcken, supporterkretsarna, ledarprofil, eller du har ett antal roller runt Hisingsklubben. Ja. Har vi något där? Vad tror du om 2014? Vad bra. Det kommer bli fantastiskt bra. Du som SLO är, och du som SLO har ju ett stort ansvar här nu när vi ska spela, när Häcken ska spela på fastlandet här. Mm. Är det nervöst eller är det... Det är lite nervöst första matchen faktiskt. Mm. Hur vi ska gå tillväga med att få över alla säkert och hur vi ska just logistiken. Vi hade ju en match förra året som vi var på andra sidan som var våran hemmamatch, och det är ja. Efter omständigheterna gick det så där, kan vi säga, efterhand. Mm. Så det finns lite att jobba på med logistik, hur vi ska få över alla, få tillbaka dem. Mm. Ja. Men arbetet pågår för fullt, det gör det. Det här är ju ett objektivt fotbollsmagasin. Mm. Och du då som SLO, du för väl kanske dialog hela tiden med Blåvitt och Gais och även Öjsare nu då inför nästa säsong? Då. I den mån det går. Ja, det... Ja. Ja, i den mån det går. Hur kommer det bli med hoppproblematiken då? Hur hanterar man det? När vi kanske får över ganska stora, eller många som... Ja, vi hoppar ju senaste matchen i alla fall. Mm. Nej, vi har kollat på lite olika alternativ angående skumplast. Om man skulle tryckt in det under. Det finns även ett samarbetsavtal med BMW som sponsrar Häcken då, om att trycka in från bilarna. Att ha stötdämpning under arenan. Så att det häver upp där. För de boende har redan hört av sig. De har sett hur det har varit innan. Så de vet att det blir ännu mer nästa år. Så det är också ett problem vi arbetar på för fullt faktiskt. Det finns ett företag där runt odlingsplatsen man kan samarbeta med. Man kan få lite dämpande material. Galantplast heter de. Jag tror att man kan beställa sådana här till stora hoppmadrasser och sånt. Bra plast som dämpar och sånt. Kolla på det. Ja, det är jättebra tips. Kolla med Jordin där. Kan man inte köpa in såna här bollar då? Om man gör ett nät på läktaren så att det blir som ett bollhav. Det är ingen dålig idé. Man kan ha svarta och gula bollar till exempel. Bra att vi jobbar på frågan. Säker transport. Vad är det för... hur transporterar man klacken? Svävare är faktiskt ett alternativ som har tagits upp innan. Att man går från Eriksbergskranen över mot Lilla Bommen där. Man kör i Älvsnabbens vägar. Men det är också... Vi kan hända att chaufförerna på Älvsnabben också kan ställa upp till en rimlig peng och helt enkelt ta den turen där. Om man har svävare till exempel, då kunde man ju köra svävaren ända till arenan, och kan man ju sitta kvar i svävaren, för de har ju såna här kuddar under. Och då löser man även under hoppproblematiken. Ja. Det var inget lätt ord. Hoppproblematiken. Ja. Bra. Det finns möjligheter. Ja, absolut. Som ni ser, säsongen har knappt slutat. SLO, BK Häckens SLO är redan igång och du har inte lämnat mycket åt slumpen direkt. Nej. Det får man absolut inte göra. Arbetet inför nästa säsong är redan i full fart. Så det, ja. Om man nu skulle parkera svävare, kommer det att krävas ombyggnad? Har ni någon dialog med Higab om det idag? Ja, Jonas Georgsson skickade ett mejl till honom om det angående igår då. Jag har inte fått något svar nu, men jag väntar svar under fredagen faktiskt. Ja, det låter bra. Det är fredag då. Ja, just det. Jag hoppas att ni har fått klara besked från SLO, BK Häckens SLO här. Vi tackar klackar och grejer också för att de har lyft fram konkurrenssituationen som har drivit oss till att börja göra detta. Och sen kanske ni, om ni kollar på detta, Jocke och Laglund, ni kanske ser att det finns andra ämnen än dagsformer för fotbollsspelare. Så kan vi dra tillbaka nästa år, så får ni ta över svävarfrågorna. Ja, vi
Så, precis. 031 fotboll har också. Benny Lind har ju höjt nivån på grejerna. Mm. Ja, det blir mycket skjutjärnsjournalistik på de sändningarna också. Innanför skinnet analyser. Det är jättebra. Tackar vi för oss. Hej. Fantastiskt. Gött.